Ja. Det är 22 miles per hour. Så att det är 35 kanske, ja. Som moppe. Det är livsfarligt alltså. Ja, fast det är det ju, för man kan ställa in den i 4 olika modes då. Ja. Så att man kan ha en sån truckkörning då, ettan. Och så har du upp till 4 då, som är typ Lamborghini. Ja. Det kör du ju nu då. För då axlar den ju så jävla snabbt, så det gäller ju att man är lite... Ja, det är inte alltid jag hjälm heller, ja. Men alltså, det är bara transport, det är inte så liksom. Så att man tar sig runt. Så du, ja, så gasar du med den här? Ja, ja, du kan testa om du vill. Jag tar, kan jag slå på det. Så. Ja, fast den måste connecta den också. Och köper man dem då? Ja. Så håller man in den dödmansgrepp där, och så drar du den fram och tillbaka där. Så att nu är du ganska bra axel på den. Det här är sportkorgen. Det är sportläget då. Testa oss heller på då. Vad är fram och vad är bak då? Ja, det är fram. Men du kan ju köra på båda håll, så det är lugnt. Den driver ju bakifrån då. Det känns så där att köra runt om vattnet liksom. Nu är ju truckarna ganska hårda då, så den svänger ju inte så bra. Men det är ju för att du ska kunna hålla farten. Ja, så att den inte ska bara wobbla och köra fort då. Ja. Så man får liksom välja där, vill jag kunna ha tajta svängar där, eller vill jag kunna köra fort utan att wobbla. Jag är bara honom, så jag är inte bara en dåre som står. Det hade varit fullt förståeligt i det. Men en sån skulle du haft att köra bort soporna med. Nej, men det är ju perfekt för transport alltså. Ja. Och den, på det batteriet då, som är det lilla batteriet, så går den 1 mil. Teoretiskt då. Så finns det ju ett större batteri som jag har beställt då. Då går den 2 mil, så då kommer jag kunna köra 3 mil på en laddning. Teoretiskt då. Ja. Sjukt vet, vad kostar den? Ja, den var ju, det är ju den dyraste modellen, som jag, eller en av de dyrare då. Det finns ju från 4000 andra modeller då, men den här kostar ju 12. Ungefär, det är ju dollar då, så det går ju lite upp och ner då. Ja. Nej, fan! Inte fått reda på filmen. Det är inte som en fan jag pratade med som hade köpt en drönare till. Ja. Vad fan var det? Den har jag inte vågat ta hem, för den vill inte frugan om. Sen ligger på jobbet. Ser riktigt bra ut! Ja. Ja, nu kör du på högsta nu eller? Nej, nu körde jag på nästa högsta, tror jag. Ja. Ja. Jag har lite respekt. Kör lite slalom här också. Ha? Ja, du körde lite slalom här också. Ja. Är du sugen? Ja, kanske. Fast det är inte så viktigt alltså. Men de går ju på en gång på båten. Alltså jag har kört med min kajtbräda efter båten en gång. Och sen har jag kört wakeparken i Landvetter, med vad den heter, lagunen, ja. En gång. Men då så. Ja, du får ju bara svänga runt railen. Ja, just det. Om du inte känner dig så tänkt att du gör ålder. Nej, alltså jag kör inga hinder, utan jag kör bara... Jag håller mig utanför, möjligtvis det lilla hoppet, men inget mer. Ta ett hopp, Joakim! Ja, jag vet inte varför. Han kör ju jättemycket bräda i alla möjliga... Ja, det syns. Oj, oj, oj!
Jo! Simma på mage istället så går det snabbare. Kör på mage. Är du inte färdig snart?